Det är en liten installation som beskriver hur livet kan finnas i olika former. Det finns en gammal visdom som säger att livet sover i stenen, vaknar i växten, rör sig i djuret och blir medvetet i människan. Jaha Lina. Har du garaget att visa? Du tror att det här är garage, men du ser vad det står där. Vad står det för någonting där? Laddningsstation. Just det, precis va. Man kan tro att det är ett garage på baksidan, eller hur? Man tror. Men nu är det så här att jag kom på så här att på svenska säger vi vardagsrum, va? Och alla har sitt vardagsrum. Men på engelska då säger man ju living room. Och living, det betyder någonting som lever. Exakt. Det är ju inte någonting som är dött. Nej. Någonting som lever och är fyllt av energi. Jag tröttnar på det där gamla begreppet med vanliga vardagsrum. Ett vardagsrum ska ju verkligen vara ett living room, ett verkligt living room där vi liksom laddar våra batterier och vår inspiration och glädje. Ja, just det. Som kreativitet odlas. Precis. Och jag kan berätta en annan liten rolig historia att i den här gammelindiska kulturen, den riktigt gammelindiska kulturen innan religionerna fanns och så vidare. När man byggde tempel så byggde man inte det för att gå och be gudarna om hjälp när man hade problem. Utan det var ett rum som man gick till en stund på morgonen innan man gick till sitt jobb eller gjorde någonting annat för att ladda sina batterier och hämta kraft inför dagen. Så redan då var det en laddstation. Oj, vad kloka de var. Eller hur de visste precis. Så nu går vi tillbaks i modern tappning med gör en laddstation. Gör om vardagsrummet till en laddstation. Får vi se? Ja, du får öppna. Varsågod. Tack. Här man tappar hacken kan man säga. Oj. Min blicken, du vet, överallt nästan. Så jag behöver lite fokus. Men om vi tar den här stor symbolen mitt på vardagsrummet. Ja. Du reser också inuti. Du gör en livsresa av dina upplevelser. Ja. Så det här är ett fordon för livsresan. En Cinderella wagon. Askungevagn. Okay. Och den här vagnen den har så mycket att berätta så jag skulle kunna berätta i många dagar om historien bakom det här. Så att jag ville bara låta dig. Vi ska behålla lite hemlighet va? Och ville bara ge dig en liten överblick av allt som finns va. Och här kan du sitta och hämta laddning och fundera från många olika perspektiv. Gunnar, första spåret, hur kom du på den här konst? Allt som du kan göra med sina händer, var kom det ifrån? Det har egentligen följt mig hela livet skulle jag vilja säga. Från när jag var liten så min farfar han var kanalinspektor i Södertälje. Men hans stora intresse det var konst och målning och han var en fantastisk person att måla skepp och fartyg och sjömän och porträtt på människor. Och alltid när jag var liten så han tog fram papper och penna och vi ritade och målade och höll på. Sen han dog när jag var ganska liten. Men inspirationen från honom liksom följde med mig och sen när jag kom upp i tonåren så kände jag att jag ville jobba med konst. Jag var väldigt inspirerad av konst. Men sen samtidigt så när jag började fundera lite mer på det och jag såg liksom många konstnärer liksom både i Sverige och andra länder hur de fick kämpa för att överleva. Du har en liten klick som är superkändisar men alla andra de får kämpa och du kanske målar 10 tavlor som folk vill ha för att du måste ha pengar och betala din mat och din hyra och alltihopa och sen kanske en som du tycker är roligt själv och ett sånt liv vill inte jag leva liksom. Så då bestämde jag mig för liksom att konsten kan jag hålla på med på min fritid när jag tycker det är roligt och det ska vara glädjefullt. Men inte ha som yrke, absolut inte. För då kan jag bara göra det jag vill och jag behöver inte bry mig om någon tycker det är bra eller dåligt eller rätt eller fel eller någonting. Va? Då
når jag ett frihetsfält. Så vilken yrke du på valde? den, ja, jag hamnade och bli byggingenjör så att säga. Och har jobbat i byggbranschen i många år, fastighetsskötsel, drift och underhåll och sådana här saker. Och sen biståndsarbetare i Tanzania och lärare på komvux och en väldig blandning. Men nu känner jag det så många människor som har frågat mig, men vi tycker många måste få se din konst, det är inte bara ett fåtal. Ja, precis som mig. Och sen när jag träffade dig, Lina, liksom, du är så driven och inspirerande person och får folk med dig och får saker att hända, och då känns det så roligt att jobba med det här. Va? Ofta har liksom konst och filosofi och religion och så vidare och kyrka och alltihop. Det har liksom varit i sitt eget fack, om jag säger så. Va? Och där har de som har hållit på med det, de har haft monopol på det och med vetenskap och andra, man säger sådana här materialistiska delar av livet. Sen så lever de i båda sina världar, va? Och du vet ju hur jag pratar med dig, att hur du ska blanda världar och kulturer, va? Så att jag tycker att, och det är nog det som jag är bra på också, att blanda liksom ingenjörssynen med den konstnärliga synen, va? Att liksom att bygga broar, att göra det osynliga, man säger så, kompatibelt med den fysiska verkligheten. Ja, så att det blir förståeligt för människor och de kan ta till sig det, allt spännande som finns. Va? Jag kan bara ta ett litet exempel, att ingenjörer, oavsett vad du är för ingenjör, de jobbar ju faktiskt väldigt mycket med det osynliga. Om du till exempel tar en bil eller någonting, vad är det som driver den? Det är energi ur elden som brinner. Och ur den energin så skapar du ett fordon som du kan åka med. Det är ju helt fantastiskt egentligen. Va? Och samma sak om du är elingenjör. Va? Du vet hur elkraften, hur den rör sig och hur du styr den och hur den fungerar och så vidare. Va? Men du kan inte se den. Men däremot du kan se verkningarna av den. Och om du säger att den inte finns så kan du stoppa in fingrarna i vägguttaget och se om den finns där eller inte. Man ser resultatet. Man ser resultatet. Och att kunna på så vis, va? Eller om du är byggingenjör, du kan se på en byggnad eller på en brokonstruktion eller någonting. Du kan se liksom vilka krafter som verkar i olika delar av konstruktionen, och du kan lära dig beräkna och alltihop. Så att vad jag håller på liksom arrangerar, om man ska beskriva med andra ord, det är ett litet giftermål, skulle jag vilja säga, mellan konst och ingenjörskap. Med kryddat med mycket humor. Va? För det behöver det vara. Va? Och sen många som har inspirerat mig, många saker ur Einstein, vad han har sagt och gjort och så vidare. Och sen Nikola Tesla inte minst. Som säger det, att om du vill förstå världen så måste du tänka utifrån energi och frekvenser. Och alltihop det här, att koka ner det här till någonting som blir synligt påtagligt. Att göra det osynliga begripligt för människor och spännande och intressant. På ett konkret sätt. Alltså det är det som jag känner jag är bra på. Så det var en liten... resor utomlands, det också påverkar det? Du får mycket inspiration. Ja, de har gett mig mycket inspiration. Tanzania, Kenya, indianreservaten i USA, Nya Zeeland. Ja, det är många platser i världen jag har besökt och många vänner. Novosibirsk, Ryssland. Så även när du kan prata tanzanesiska? Ja, swahili kallas det för. Det lärde jag mig när jag jobbade där, så att säga. Så att, spännande. Ja, det var en liten inramning och en liten berättelse varför jag håller på med det jag gör. Va? Och sen känner jag också många människor är så rädda att låta
sin kreativitet och det ljusa inom dem lysa utåt för att de tror folk är avundsjuka och folk kommer skratta åt dem. Men låt dem skratta som du vill. Du är den du är i alla fall. Va? Liksom. Du vet vem du är. Det är fine. Liksom. Det räcker. Bra Gunnar. Men jag ser att du fortsätter också förförande tillverka saker. Du har inte stannat. Det är på ett sätt man... Nej, det är en ditt hus igen. Jag ser nya bilder, nya saker och det är nya historier som varje grej eller varje din konst har sin egen historia bakom. Det stämmer. Jag har hört från det jättemånga och det är så varje gång det blir någonting spännande, någonting nytt. Så det finns material, jag lovar det, för flera år framåt. Så spännande, jag ser fram emot att höra mer om det och se nya konst. Konstens uppgift i världen är inte bara dekoration, ungefär som att du hänger snygga julgransprydnader i en död julgran, va? Utan att konsten är till för att inspirera, att se människor, visa dem en större verklighet än vad de kan se med sina ögon. Liksom. Just det. Man går igenom hjärta och känslor. Precis. Så du inspirerar att din hjärta börjar tala. Ja, så kan man uttrycka det. Det är jättefint. Energi. Jättefint. Frekvenser som kommer och talar. Eller hur.